Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Tema Torsdag. Mitt namn är Niklas Wersén, jag arbetar som naturfotograf och idag ska vi prata om hur du på bästa sätt hanterar din kamerautrustning när det är riktigt kyligt ute. Jag sitter här på mitt hotellrum och väntar på att få komma iväg till ett riktigt kyligt ställe kan jag säga. Mer än så kan jag inte säga just nu, men snart går resan och det är inte här hemma i Sverige i alla fall. Om du är ny på den här YouTube-kanalen, du kanske precis har kommit hit, då tycker jag att du ska gå in och prenumerera på YouTube-kanalen. Du kommer att få 2 stycken videos i veckan fyllda med fotoinspiration. Prenumerera gör du enklast genom att trycka här uppe eller här nere. Du väljer vilket du vill göra. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Det finns vissa saker som du bör tänka på när du fotograferar i ett riktigt kyligt klimat. Här snackar vi ju kanske ner mot -5 och ner mot 20 minus och sådär. Jag har gjort det väldigt ofta i Myskoxarna, i Dovrefjäll, dit jag ska nu, har tidigare fotograferat också. Och runt omkring, även i Austadalen, lite högre upp, där vart det ju riktigt kallt ändå. Så jag är van att fotografera i riktigt kyliga miljöer. Och hur är det då? Vad ska man tänka på? Jag kommer att inte givetvis ge dig allt här, men jag kommer att försöka ge dig en ganska så, ja, liten en inblick i vad man ska tänka på. Sen finns det säkert 1000 olika sätt att göra det här på. Men i den här videon ska jag visa hur jag gör för att skydda min utrustning från att inte fungera när det är riktigt kyligt ute. En fråga som jag får ganska ofta, det är framförallt när jag håller i workshops och kurser och fotoresor i så här kyliga miljöer. Det är hur man ska göra med kondensen. Ni vet när man går från en riktigt kall miljö och in i en varm miljö, så kan det skapa som imma. Så här framme på linsen och LCD-displayen här bort kan bli helt immig. Det ser nästan ibland ut som att kameran svettas. Och det här kan ju vara direkt dåligt också. Framförallt om du håller på och mixtra med en byter objektiv. Du kanske gör något annat i den här varma miljön. I den här miljön när det har varit kallt ute och det är varmt inne. Jag skulle göra så här när det är riktigt kyligt. Jag lägger ner kameran i min kameraväska, tar ut batterierna, tar ut även minneskorten. Och varför gör jag det då? Jo, utomhus, att jag tar ut dem utomhus, det är ju för att jag ska ladda batterierna och minneskortet, jag vill ju se på bilderna kanske och skapa backups och liknande. Sen låter jag faktiskt kameran ligga hela natten. Det finns ingen anledning att jag ska ta upp den och putsa och fixa med den, utan den får ligga i min kameraryggsäck hela natten så att det sakta värms upp till någon form av rumstemperatur. Och sen när jag ska sätta ihop allting på morgonen, då är den good to go. Så har jag alltid gjort, alltid funkat bra. Har aldrig faktiskt haft problem med kondens. Sen finns det ju man kan göra med plastpåsar och alla möjliga tricks. Ni har säkert några där ute. Ni kan väl gärna dela dem då i kommentarfältet här nere. Det är så här jag gör. I med allting i ryggsäcken. Ställ den bara någonstans. Jag har ju mina batterier och mitt minneskort. Varför behöver jag själva kameran? Och sen i med SD-kortet då i det här fallet. I datorn och batterierna. Ja, de åker ju in i batteriladdaren. Så gör jag. Jag ska säga det också, om du inte redan prenumererar på mitt nyhetsbrev, då tycker jag absolut att du ska gå in och göra det. Du får ett mejl rakt ner i din brevlåda varje vecka med de senaste nyheterna, artiklar jag skriver och massor av fotoinspiration. Dessutom håller du koll på vad som händer på mitt företag Frös Naturfoto med nya kurser, workshops och fotoresor som kommer upp där. Enklast att prenumerera gör du genom att trycka här uppe. Den första regeln är egentligen att din kamera, den kommer att fungera i princip vilka minusgrader som helst. Alltså kameran i sig kommer klara sig om det inte
ja, är ner mot minus 50, 60 kanske. Eller vad vet jag har inte testat den, men kameran kommer att klara sig bra. Det är däremot som kan vara svårt när man är ute så här, det är ju batterierna, eller hur? Det är de här små rackarna som gör att den här manicken inte fungerar. Och så därför måste man hålla riktigt bra koll på sina batterier, som givetvis när det är riktigt kallt ute också krämar ur mycket snabbare. Så hur gör man det här? Man kan göra det på massor av olika sätt, men här är mina tips som jag brukar göra just för att om jag är ute på längre turer och jag inte har tid att ladda, och hur batterierna ska hålla hela fotosessionen. Ett av de allra enklaste sätten att hålla de här batterierna varma, det är ju helt enkelt att de batterierna som du inte använder, en klassiker, nu ska jag ha en jacka på mig också, en sån här riktigt varm jacka, du stoppar in batteriet så det är nära kroppen. Det handlar om att batteriet inte får bli för kallt så att det krämar ut, utan det ska behålla en viss kroppstemperatur nästan, så att det inte liksom bara försvinner batterier ur den. En annan sak man kan göra, det är ju att ha den innanför jackan på det här sättet. När det blir riktigt kyligt ute för att värma kameran. Men det är ingen bra idé, jag lovar det. För att det kan lätt bli kondens då. Och framförallt här framme på linsen och sådär. Och kondensen då förstör ju exempelvis när du ska fotografera. Att du inte ser vad du fotograferar. Och det blir liksom ingen bra. Bilderna blir ju också helt dimmiga, om man säger. En annan så här big no-no som du inte ska göra, det är om du får, när man är ute i så här vintlandskap så är det lätt att få lite snö och sånt på linsen. Och då vill du inte eller blåsa eller andas på linsen på det här sättet för att få bort snön eller så. För att den här snön där kommer ju att frysa då av ånga som du kommer, så hur ska jag säga, själva linsen här fryser till is, vilket gör att det blir väldigt mycket svårare då också att få bort det. Utan det ni ska göra, det har jag i väskan här borta och jag har faktiskt glömt att ta fram det, så jag ska göra det nu. Den här känner nog många av er igen. Blåsraketen, eller hur? Får ni is, vatten eller snö eller någonting på linsen, använd då den här blåsraketen. För att rensa rent på linsen så att du inte blandar det varma och det kalla. För det skapar kondens som i sin tur förstör, inte objektivet men själva linsen för fotografering ska jag säga. Låt oss vara ärliga då. Det är ju så här att det går inte att komma ifrån att batterierna krämar ut alldeles för snabbt när det är riktigt kyligt ute. Vi kan ju göra de här knepen med att vi tar in batteriet nära kroppen och så vidare. Men batterierna kommer ändå att få sämre effektivitet ju kallare det är ute. Det allra bästa rådet jag kan ge till er som ska ut i sådana kyliga klimat, det handlar om att ha med er många reservbatterier. Fler reservbatterier än vad ni kanske behöver hemma, ja, under en normal kall vårdag sådär. Det kommer att dra mer, så ta med rikligt med batterier. Det är väl mitt bästa tips egentligen. Hörrni, det här var allt jag hade för idag om utrustning och kyla. Vad ni ska tänka på, framförallt kanske när det kommer till batterier och kameror. Missa nu inte heller söndagsavsnittet. Då får ni hänga med mig ute i fält och fotografera något spännande. Och sen framöver, eller när det nu blir, så kommer ni också få videos givetvis från den här resan som jag kommer att göra. Hörrni, ha det bra nu där hemma i de svenska stugorna. Eller norska. Eller finska. Det beror ju på vart ni är där ute i världen. Tittar. Ha det bra så hörs vi. Hej då. I've been searching. Follow every step, every road, every single train.